Tänk att vara högst upp. Oj, oj, oj. Nu kör vi under bro. Det här grejen blir lite av. Men tänk att stå upp där. Man kan ju se det sänga på. Jag tror att han ligger på. Cool. Det ser läskigt, va? Man kan hänga på den seriöst. Oj, oj, oj. Det ser så nära. Oh. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Oh. Det ser som om man når den där. Precis norr. Så nära. Oj, oj, oj. Över. Man kan säkert, om man slår på den här pelaren, om man slår på pelaren där uppe, man kan säkert hoppa upp och nå.